då mitt Brusen Walker 13 fots parabolik i klass 8-9 med en Scandiversity Prot, en 9, väger totalt 35 gram. Den är på 455, alltså den är på 29 gram och så spetsen då. Det här är ju ett formidabelt spö. Lite tungt, det känns att det är lite ålderstiget, men det fixar det mesta i livet. Helt sagligt kasta med det. Jag har lite god medgång här också. Men det trycker ut i motvinden också. Men det här är ju inget sommarspö för mig. Utan det här är ju det som man kanske använder nu på våren. Med lite tyngre spetsar. Nu kör man inte lika spetsar. Sånt där spö som man känner att det fixar allting. Det kastar otroligt bra nu. Med den kombinationen jag har hittat här. Jag har en Amnesia här på. Den är inte riktigt lika följsam. Denna lina är ganska torr också, så att den är stilla som du hade tänkt. Det går bra ändå.